Ja, god morgon allesammans och hjärtligt välkomna till dagens konferens om etik och styrning i hälso- och sjukvården. Jag heter Sven-Erik Söder och är sedan knappt ett år, eller ganska exakt ett år faktiskt, ordförande i SMER. Och jag antar att många av er som sitter här har på ett eller annat sätt en relation till SMER genom åren och är bekanta med vad det är vi arbetar med och vilket som är vår uppgift. Men om någon till äventyr skulle första gången ha kommit i kontakt med oss, så skulle jag ändå vilja bara påminna om att vi är ju en kommitté som är utsedd utav regeringen. Har faktiskt existerat sedan 1985, och på det sättet så är vi den andra medicinska etiska eller bioetiska kommittén i världen. Frankrike hann lite före innan några parlamentariker, riksdagsledamöter, tog ett initiativ här i mitten på 80-talet som resulterade i att SMER etablerades. Och vår uppgift är att efter bästa förmåga ge råd till regeringen, men också till riksdagen om medicinska etiska frågor. Och agendan, den bestämmer vi i stort själva. Det är inte så att vi har regleringsbrev och den typen av styrning som mer regelrätta myndigheter har, utan vi har förtroendet utav våra uppdragsgivare att utifrån, som det heter, ett brett samhällsperspektiv belysa medicinsk-etiska frågor och själva då identifiera vilka frågor det kan handla om. Och ämnet för dagen då, styrning i hälso- och sjukvården, är exakt en sådan fråga som vi tycker är väldigt viktig att diskutera just ur ett etiskt perspektiv. Vi har funnits mot 1985 som sagt, och det innebär att det har hunnit hända en del under årets lopp naturligtvis. Och i samband med att SMER fyllde 30 år så bestämde sig dåvarande rådet för att instifta ett särskilt etikpris. Och det är egentligen det som är bakgrunden till att vi är här idag. Och syftet med det priset, det är att försöka skapa ökad uppmärksamhet just om medicinsk-etiska frågor i ett lite bredare samhällsperspektiv. Och priset, det delas ut då till en person, men det kan också vara en organisation som har gjort en särskild insats som vi bedömer då för att lyfta medicinsk-etiska frågor. Vi är ingen rik organisation, så att det är inga stora prispengar förenade med det här priset, utan det är ett fint diplom som jag hoppas alla pristagare har uppskattat genom åren. Men framförallt så finns det då en möjlighet för pristagaren att välja ett tema för ett seminarium som SMER organiserar. Och det är precis det som sker idag. Förra årets pris då, som var det sjunde i raden, tilldelades Erika Falkenström, som är forskare på Institutet för framtidsstudier och forskar exakt inom området organisationsetik med fokus på hälso- och sjukvården. Och Erika, den här dagen är din, så jag ska fatta mig väldigt kort. Men jag vill ändå säga att motiveringen för att Erika fick det här priset då förra året, det var just för hennes insatser för att belysa vikten av etisk kompetens i hälso- och sjukvårdens ledarskap och av etisk analys vid beslut om vårdens styrning och organisation. Det finns ju många etiska dilemma naturligtvis förenade och förknippade med den tematiken. Och som ni ser utav programmet så tar just programmet fasta på det och försöker att belysa de här olika dilemmana som vi kan se när det gäller styrningen utav hälso- och sjukvården ur ett etiskt perspektiv. Jag ska inte mer gå in på programmet, för att som sagt det är Erikas dag. Erika har satt samman programmet och Erika kommer också till att introducera det hela. Men innan jag lämnar över till dig, Erika, så vill jag bara helt kort fästa uppmärksamhet på några praktikaliteter. Vi är ju som sagt ett etiskt råd, och det innebär också att vi försöker leva som vi lär. Och ni kommer märka att det kommer till att fotograferas lite grann under dagen här. Och är det så att ni inte skulle vilja bli fotograferade, så är det bara naturligtvis att säga till. Vi kommer också till att filma dagens seminarium, och det kommer så småningom att läggas ut på YouTube och också på vår egen hemsida. När det ges tillfälle till frågor under dagen,
Men just med tanke på att det spelas in så är det bra att vi alla tänker på att använda mikrofonen naturligtvis så allting kommer med på bandupptagningen. Men nog om det, än en gång varmt välkomna hit idag till en dag som vi hoppas ska bli intressant och givande för oss alla. Och med det så lämnar jag över ordet till dig. Varmt välkommen Erika. Ja, varmt tack. Och det är ju en stor ära att få ett sånt här pris. Jag trodde inte mina öron när telefonsamtalet kom. Det måste jag säga. Jag känner mig väldigt glad. Så varmt tack för det och en fin introduktion. Och varmt välkomna vill jag säga till er alla. Jätteroligt att så många har tagit sig hit denna morgon. Jag tror verkligen att det blir ett väldigt, väldigt spännande program. Sjukvården lider sedan länge av allvarliga problem som i väsentliga avseenden har med styrningen att göra. Bristen på vårdplatser och personal, vårdköer och allt för hög arbetsbelastning. Liksom ojämlik vård, för att bara ta några exempel. Jag skulle egentligen bara lägga på den här. Så där, så behöver inte jag presentera mig. Kan ni se det under tiden jag pratar? Så. Men då, varför ett seminarium om etik i vårdens styrning? Det enkla svaret på den frågan är att de modeller, former och medel som används för att styra har etiska implikationer. Styrningen påverkar sjukvårdens många verksamheter, dess medarbetare och chefer, men också patienter, närstående och medborgarnas förtroende för hälso- och sjukvården. Även sjukvårdspolitiker och tjänstemän i förvaltningarna påverkas av styrningen och de intentioner och värderingar som ligger bakom den. Dessutom är etik i vårdens styrning en förbisedd fråga. Styrning har av tradition varit en fråga om ekonomi. Men etiska analyser är nödvändiga för att inte sjukvården ska köras i diket. Dagens program innehåller olika praktiska och teoretiska perspektiv. Tanken är att talarna belyser dagens tema utifrån sina respektive kunskaper och erfarenheter. Att vi på så vis kommer att få syn på nya aspekter av stor etisk relevans för sjukvårdens styrning. Och därmed för sjukvårdens alla verksamheter, medarbetare och patienter. Jag är väldigt, väldigt glad för att alla ni talare som nu har tagit plats här har tackat ja till att medverka idag. Det ska bli väldigt, väldigt spännande. Mitt eget perspektiv är som sagt organisationsetik inom hälso- och sjukvården. Och här studeras etiska aspekter av just organisationers och systems strukturer, organisering och styrmodeller. Men också ansvarsförhållanden och beslutsfattande. En teoretisk utgångspunkt i det här perspektivet är att det är rimligt att ställa etiska krav på utformningen av sjukvårdssystemet, av styrmodeller och så vidare, av styrningen. Hur det är utformat. I flera studier så har jag funnit brister i fråga om etiska analyser och etisk kompetens när det gäller sjukvårdens ledning och styrning. Men jag har också funnit att det saknas organisatoriska förutsättningar för att ta ett etiskt ansvar även för den som är etiskt kompetent. Nu vill jag hälsa dagens moderator, Kristina Garsten, mycket varmt välkommen. Kristina, du är professor i socialantropologi, föreståndare för Swedish Collegium for Advanced Study vid Uppsala universitet. Men inte bara det. Du har forskat om New Public Management och organisatoriska förändringar, om ansvarighet, transparens och inte minst om dolt maktutövande. Varsågod. Tack. Tack Erika och tack allesammans för att ni är här och för att jag har fått det här fantastiskt hedrande uppdraget.
Jag blev väldigt glad när Erika ringde mig och frågade om jag kunde tänka mig att moderera den här dagen och alla dessa föreläsningar och diskussioner som vi ska ha. Och det här är ju ett ämne av oerhört hög angelägenhetsgrad. Så vad kunde kännas mer relevant att ge plats för i kalendern? Och när jag ser på programmet som Erika har satt samman så vet jag att det här kommer att bli en väldigt givande dag. Vi kommer att gå på djupet och få ta del av expertkunskaper inom olika områden. Vi kommer att gå på bredden för att sammantaget få en mångsidig belysning utav etiska frågor inom hälso- och sjukvård. Och vi kommer att få höra inspirerande, aktuella talare. Så det här kan vi se fram emot. Jag ska göra mitt bästa för att hålla ordning på denna dag. Det finns nämligen en risk för att vi skenar iväg i vår entusiasm och vår ambition att faktiskt gå till botten och försöka förbättra det här områdets status. Vi kommer att gå härifrån inspirerade, vågar jag lova, och stärkta i den här ambitionen. Men för att det här ska fungera så ska jag alltså försöka att moderera, och ni talare, ni kommer att få 20 minuter till ett förfogande. Sen har ni 5 minuter tillsammans med mig där jag hoppas kunna plocka upp angelägna frågor som jag kommer att ställa till er. 5 minuter, det betyder att det kommer att vara ett ganska högt tempo, ganska ordentlig dynamik här under dagen. Vi kommer sen att få en paneldiskussion där efterföljande då diskussion förhoppningsvis kommer att få plats om vi då har lyckats moderera det här väl.